Att börja springa kan kännas enkelt men samtidigt riktigt utmanande. Ja, i den här videon ska jag dela med mig av 5 stycken nybörjartips som jag själv önskar att jag hade vetat när jag började springa. Och det kanske är just de här tipsen som kommer bli skillnaden när du börjar springa. Häng på! Ett par bra löparskor kan göra enorm skillnad för din löpning, både i känslan när du springer men även för att undvika skador. Och som du ser, det finns ett stort utbud utav löparskor och tur är väl det, eftersom vi alla har unika fötter och alla har olika typer utav fötter. Så det som fungerar för mig behöver nödvändigtvis inte fungera för dig och tvärtom. Det finns några grejer du kan tänka på när du ska köpa löparskor, och förutom det absolut självklaraste, att de ska vara sköna, så gäller det även att du har rätt storlek. Du kan behöva gå upp en storlek från dina normala vardagsskor till exempel. Du ska få plats med tårna fram. Vissa löparskor är väldigt smala, men även här är det väldigt individuellt hur breda fötter vi har. Så kontrollera så att du verkligen får plats med tårna i skorna. Och ett bra tips kan vara att ta ut sulan från dina skor, ställa dig på dem och kontrollera liksom, får du plats med tårna eller behöver du trycka ihop tårna, då är de för smala. Sen kan det även vara bra att fundera på vart du ska springa någonstans. Ska du springa på asfalt, grus, terräng? Ja, det finns olika typer av skor för olika typer av underlag. Och då kan det vara bra att kolla ut en modell för det ändamålet där du ska springa helt enkelt. Och det bästa är ju att åka till en butik, testa ut lite olika skor, testa hur de känns, testa att springa i dem, kanske få lite hjälp. Och det kan kännas ganska dyrt att köpa nya skor, men det är väl investerade pengar. Och det kommer göra att din löpning blir både roligare och förhoppningsvis så håller du också skadefri. Men det gäller att du testar ut ett par skor som passar för just dig. När vi pratar om utrustning vill jag även tipsa om ett löparbälte. Många av oss vill ha med mobilen, men att springa med den i handen är klumpigt och innanför sporttoppen, ja, där kommer den snart skava. Så då kan det vara perfekt att ha mobilen i ett löparbälte. När du väl har bestämt dig att börja springa, då vet jag att du förmodligen bara vill ta på dig och ge dig ut direkt. Men en kort uppvärmning kan faktiskt göra stor skillnad för din löpning. Ja, det handlar om att aktivera igång rumpa och säte. Och det är inte bara skadeförebyggande, utan det kan också göra att du faktiskt får ett bättre löpsteg när du väl springer. Det kanske absolut viktigaste tipset: börja lugnt. När du springer för första gången kan det vara frestande att börja i ett för högt tempo. Särskilt om du inte riktigt vet vad ditt naturliga tempo är. Men om du går ut för hårt så kommer du snart känna att det bränner i lungorna, hjärtat rusar och det blir svårt att hämta andan. Det leder ofta till att du tvingas sakta ner eller till och med stanna. Och det kan kännas frustrerande och riktigt jobbigt. Om jag kunde ge ett råd till mig själv när jag började springa så skulle det vara att sakta ner. Börja med att gå i rask takt och lägg märke till hur lätt det känns att andas. När du känner dig bekväm så övergår du till att jogga jättelätt och vänj kroppen vid att röra sig i det tempot. Fokusera inte på att springa snabbt utan spring lugnt och börja inte springa fler kilometer utan vi pratar minuter. När du är klar med din löptur så ska du inte känna dig helt slut. Du ska ha en känsla av att jag kunde springa mer. Det här gick ju bra. Du skapar ett sug och motivation att vilja springa igen. Regelbundenhet är nyckeln till utveckling. Att sätta upp realistiska mål och följa en plan hjälper dig att bygga upp uthållighet och förbättra din löpning över tid. Det kan underlätta att följa en träningsplan så du inte ökar för fort men samtidigt får passen gjorda. Har du aldrig sprungit kan det vara bra att variera löpning med gång, och vill du ha en gratis nybörjarplan så finns det i länken i beskrivningen under videon. Som nybörjare kan det vara väldigt svårt att navigera bland alla löparappar som finns tillgängliga. Vilken är egentligen bäst? Jag tänkte tipsa om mina 2 favoritappar. Den första appen är Strava. Strava är en av de mest populära apparna för att logga sin löpning. Den mäter hastighet, hur långt du har sprungit och samtidigt så får du en karta över din runda. Det som gör Strava väldigt unikt, det är gemenskapen. Du kan följa dina vänner, skapa utmaningar, delta i tävlingar och så kan du även hitta löparrundor och såklart följa din utveckling. Den andra appen är Spotify.
Det här är ju ingen löparapp, men att springa med musik eller podd kan göra din löpning mycket roligare. Lyssna på dina favoritlåtar för extra pepp och motivation. Och känner du dig lite ensam, lyssna på en podd. Då känns det som att du är ute och springer med dina kompisar. Avslutningsvis vill jag säga ett stort tack för att du kollade på den här videon. Hoppas att du gillade den. Prenumererar du inte redan så gör gärna det. Och har du några egna tips och erfarenheter från när du började springa så får du jättegärna dela med dig av dem i kommentarerna. Har du något tips på framtida videos som du önskar får du också skriva det. Så hoppas jag att vi ses nästa gång. Hej då!